nu när kontinuitetstest är med i fördelningstiden så slipper man tjafset med projektledaren. Parterna har äntligen förhandlat fram efter flera års arbete en nya korttidslista. Den börjar gälla för arbeten som är påbörjade från och med 1/1/2019. Angående förändringen i den nya fördelningstiden så har vi lagt till kontinuitetstest. För när man testade så tog det ju tid och man visste inte vad man skulle skriva tiden eller om man skulle få något betalt för tiden. Det har också varit slumpen och förhandlingsstyrkan som har avgjort om man har fått betalt för kontinuitetstesten eller inte. Vi vet att det är en konfliktyta mellan arbetslagen och arbetsgivarna. Vår tanke är att vi ska minska den konfliktytan. Vi har även tidsatt PUS och OSK-ledare. Och i där då ligger alla detaljer till OSK-ledare och potentialutjämning. Jag tycker det är väldigt bra att PUS-skenan kommer in också. För ytterligare en sak att slippa hålla på och förhandla om i början av projektet och strula om. Utan glasklart vad som ingår och vilken prissättning det är. Vi har en helt ny del 8 som bygger på antal inkopplingar. I kompletteringen har vi fått bättre priser. Förr var det så att man fick pris per apparat, per vägguttag, per strömbrytare. Nu är det fokus på inkopplingar istället för hela apparater, vilket gör att det kommer hålla längre och det kommer bli lättare att räkna. Det kommer ju minska tiden för oss att mäta jobben och det blir mer tydligt vad vi utför. Sen tycker jag det även är bra att multimediecentralerna har kommit med i listan, för innan fick man bygga ihop det på så många olika rader. Man visste inte om man får med alla detaljer, men nu finns det en lista för det och ett pris för många moduler och hur mycket plats det tar. Lägenhetsprojekten kommer gå mycket lättare att mäta ihop och mindre förhandlingar om vad som ingår och inte ingår, utan nu är det glasklart. Vi kommer medföra att förhoppningsvis att fler mäter sina lägenhetsjobb. Har du en stor central och mycket grejer så får du ett pris på det. Och har du mindre så har du ett pris på det. Jag som ackordsuppsökare inom förbundet ser stora fördelar med att vi har förnyat vår ackordstidslista. Och min förhoppning är att fler kommer att mäta sina ackordsjobb. För nu har vi fått in mer priser, mer förenklingar. Nu har man inga ursäkter och inte mäta sina jobb. Med den nya hotellistan så har vi sänkt trösklarna för att komma igång och mäta. Hör av er till oss så kommer vi hjälpa er att komma igång.